Välkomna till julkalender 2017 med Praddy. Och det här är utmaning nummer 15. Alltså lucka nummer 15. Idag kommer jag att utmana er träningssida och kreativitetssida samtidigt. Så utav alla saker som finns hemma, så här vardagliga saker, så ska ni skapa en skivstång med vikter på självklart, och så ska ni köra biceps curls med den. Jag använder en mopp, en hink med mina smutsiga tvätt och en dammsugare. Så kör vi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kom ihåg att efter ni har gjort den här utmaningen, lägg ut det på Instagram, hashtagga julkalender 2017 med Praddy. Eller om ni lägger upp den på YouTube, kom ihåg att kommentera med er videolänk här nere under kommentarsfältet. Självklart. Så ses vi imorgon. Jag ska hålla på så här tills imorgon. Ja! Yeah.